Ja, frågan är nu vilket ansvar politikerna har och vad de kan göra. Justitieminister Morgan Johansson, som ni såg intervjuade här alldeles nyss, han var inbjuden till kvällens sändning, men han sitter ikväll på ett flyg till Bryssel och kan inte vara med. Men här är Thomas Tobé, du är moderat ordförande i justitieutskottet. Välkommen hit. Tack så mycket. Och välkommen också Annika Hirvonen Falk, vice ordförande i justitieutskottet, och du kommer från regeringspartiet Miljöpartiet. Tack så mycket. Ja, till att börja med, misstänkta våldtäkter på barn blir liggande på hög. Vilka reaktioner på det? Ja, det är ju ovärdigt vårt samhälle, och framförallt för alla de brottsoffer som finns i Sverige som utsätts för sexualbrott. Det innebär ju bara detta att ingenting händer när man anmäler, att gärningsmän går fria. Så här kan vi inte ha det i Sverige. Det är oacceptabelt. Mäns våld mot kvinnor och barn måste prioriteras högre. Och var i består då felet i polisorganisationen? Ja, dels så tillskjuter ju vi nu 2 miljarder nästa år för att polisen ska ha tillräckligt med resurser. Men det är orimligt att ett grovt sexualbrott mot ett barn blir liggande. Vi vet att ju längre tid det tar innan man börjar utreda en våldtäkt, desto mindre är chanserna att den ansvariga fälls för brottet. Därför måste man börja utreda de här så fort som möjligt. Och där vill vi också se till att brottsoffret får ett målsägandebiträde så fort som möjligt. För det är också en framgångsfaktor. De driver på polisen. Det är orimligt, säger du. Men under era 3 år då i regeringen så har då nästan halverats uppklaringsprocenten när det gäller anmälda våldtäkter. Vad tycker du själv att det säger om er förmåga att leda den här verksamheten? Jag tycker att det politiska ansvaret handlar ju om att tillskjuta resurser. Det gör vi. Vi ser över lagstiftningen. Men om man då ser det med de ögonen att utvecklingen har sett ut så här. Vad tänker du själv om den utvecklingen under era år i regeringen? Jag tycker att det är en allvarlig utveckling. Och vi har ju sett att sexualbrotten har ökat flera år, även innan. Vi har sett en utveckling under lång tid egentligen, ända sedan jag engagerar mig politiskt, där mäns våld mot kvinnor och barn prioriteras för lågt. Den här regeringen, som är den första feministiska regeringen, har satt sexualbrotten högt på agendan, krävt av polisen att de återrapporterar hur de kan bli bättre på det här. Om vi släpper in Thomas Tobé, vad säger du om regeringens arbete under de här åren? Ja, vill man verkligen lägga fram en feministisk politik, då skulle man ju ha lyssnat på våra förslag som handlar om mer resurser till polisen, som vi har lagt förslag om i 3 års tid. Att skärpa straffen mot sexualbrotten. Att säkerställa att vi får en ny ledning för svensk polis. För att någonstans får man ju ändå konstatera här. Tycker man att den här rikspolischefen och den här ledningen verkar ha kontroll över situationen i polisen, så är det tyvärr inte. Och det här är väldigt allvarligt, för det här handlar om tilliten i samhället, och då finns det ju ett politiskt ansvar här, och jag tycker att det är beklagligt att faktiskt lyssna på justitieministern, som nu då försöker bara skylla från sig allt ansvar. Det är ju han som har underlåtit att satsa tillräckligt mycket på svensk polis. Det är han som inte fattar beslutet om att ge polisen en ny ledning. Ni har satsat för lite, säger Thomas Tobé. Vi gör den största polissatsningen på 2000-talet med 2 miljarder nästa år och 7,1 miljarder totalt de kommande 3 åren. Bara i år tillskjuter vi våren budgeten 700 miljoner. Men om vi ser tillbaka på den borgerliga regeringen, så har ju de blockerat en skärpt sexuallagstiftning. Nu har Thomas Tobés parti äntligen anslutit sig och sagt att vi behöver en samtyckeslagstiftning. Vi behöver tydlighet vad som gäller. Annika Hirvonen Falk, polisen har ju efterlyst resurser och pengar under flera år. Först nu så tillsätter ni mer pengar. Varför har ni dröjt? De har fått resurser under de tidigare åren. Men de har också larmat och sagt att det räcker inte, de vill att ha mer. Nu kommer de stora satsningarna, nu när det ser ut så här. Varför har ni dröjt? Vi ser ju att det finns ett stort behov av resurser, och vi har också goda möjligheter att satsa på polisen. Varför har ni dröjt? Vi har ju tillskjutit det här året de resurser som polisen faktiskt har bett om. Ja, alltså jag är inte så förvånad tyvärr. Jag menar, när alliansen styrde, vi ökade upp antalet poliser till 20 000. På den tiden la ju ditt parti förslag om att vi skulle ha ännu färre poliser. Och låt mig då säga så här lite självkritiskt. De poliser som vi nådde upp till, det var inte heller tillräckligt. Och det är ju därför vi har dragit slutsatsen. Hur ser det ut med den kriminella utvecklingen i Sverige? Och vi har just nu väldigt stora bekymmer. Och problemet här är inte att det finns någon ovilja från landets poliser att utreda våldtäkter, utan det
det är ju att läget är så pass ansträngt och man har försökt att övertyga den här regeringen i flera år om att man behöver mer resurser. Det är nu vi får betala priset för detta. Om ni då har ett gemensamt ansvar för den situation som vi då sitter i, att det nu ser ut så här, hur tror du att det påverkar människors förtroende för rättsväsendet? Jag hoppas ju verkligen nu att vi måste nu, tycker jag, se till att vi får mer resurser till svensk polis. Jag tror att man vill se ett politiskt ansvarstagande som också innebär att vi får förändringar i ledningen av polisen. Jag tycker politiskt också att det ligger ett ansvar nu att markera väldigt tydligt mot sexualbrott. Det ska vara strängare straff. Är det som så att du begår brott och inte är svensk medborgare så ska det bli lättare att bli utvisad. Vi måste vara tydliga och tala klarspråk i de här frågorna. Annika Hirvonen Falk, vilka risker ser du med den situation vi har nu? Jag tror att den stora risken är ju att kvinnor inte känner sig trygga med att anmäla. Och det här är ju en jätteviktig jämställdhetsfråga. Alla ska känna att man får att polisen utreder de grova brotten. Och mäns våld mot kvinnor och barn får inte prioriteras så här lågt. Tack så mycket bägge två för att ni kom hit ikväll. Och därmed så lämnar vi de outredda våldtäkterna, Nicky.